Välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren. Jag ska gå igenom faktorisering eller att faktorisera som ni ser här. Jag tror förra gången jag sa att varje produkt det finns faktorer. Så till exempel jag har 10. Så jag har faktorer på den. Alltså 5 multiplicerar med 2 eller 10 multiplicerar med 1. Det kan man faktorisera på det sättet. Så till exempel jag har 3x upphöjt till 2. Så kan jag, det här är en produkt som jag kan faktorisera med 3 multiplicerar med x multiplicerar med x. Och det här är lite enklare när man pratar om monom eller bara en term. Men jag skulle titta om vad vi kan göra när vi har två term. Vad ni kan göra här är att ni kan leta efter den högsta gemensamma faktorn. Vad ni kan göra där är att ni kan göra så här. Ni kan skriva alla faktorer på 3. Att det är första termen 3 multiplicerar med x multiplicerar med x. Och här vi har negativ 2 multiplicerar med 3. Därför vi har negativ 6. Som ni har sett, det finns 3 där och det finns 3 där. Då heter den gemensamma faktor. Gemensam faktor. När ni har hittat gemensam faktor, den högsta alltså, då skriver ni den utanför parentesen. Så. Och sen, den som ni skriver innanför parentesen, den som är kvar. Till exempel här är det kvar. Vi har kvar som är x upphöjt till 2. Och den på andra är bara minus 2. Då har vi faktoriserat. Kom ihåg att faktorisera är tvärtom av att multiplicera. Så att när jag multiplicerar 3, multiplicerar med x upphöjt till 2, så jag skulle ha fått den där. Och 3 multiplicerar negativ 2, jag skulle ha fått negativ 6. Om man har inte gjort rätt, då får man inte den ursprungliga produkten då. Ett annat sätt att faktorisera, förlåt. Kommer ni ihåg eran kvadreringsregeln? Så vi har a upphöjt till 2, och därmed 2ab, och därmed b upphöjt till 2. Så om ni ser så här produkt, faktor är den där, hela tiden. Så till exempel, jag har x upphöjt till 2, och därmed 2x, och därmed a 1. Det är min. Så om du ser nu är att min första är x och min sista är 1. Hur vet jag det? Därför att faktorer på den är 1 gånger 1. Faktorer på den är x multiplicerar med x. Och faktorer på den här är 2 multiplicerar med x multiplicerar med 1. Eller tvärtom. Första termen först. Jo, första termen är x. Sorry. X multiplicerar med 1. Så som du ser nu då, så har vi första termen är x här. Och sista termen är b. Så kan man ha den redan då. Detsamma med a minus b. Eller så tar jag med b i kvadrat. I parentes i kvadrat. Så har vi produkten som är a upphöjt till 2. Så tar jag med 2ab. Att det är med b upphöjt till 2. Så om ni har den här produkten. Det är speciellt med dem. Det är den som är kvadraten. Som är faktorn. Och när ni har konjugata. När du har inte konjugata.
är den. Skillnaden av två kvadrater. Så, då har ni konjugata som faktorer. Kom ihåg dem. Så. Hela tiden så. Så ni har antingen ni tar gemensam faktor, tar ni kvadreringsregeln eller konjugatregeln. Kvadreringsreglerna eller konjugatregeln. Då klarar ni. Ska vi titta på några av äran då? Ska vi titta på 123. 123 i eran bok. Så jag säger, byt ut största möjliga faktorn. Så i ådar då har vi 12x. Så kräver jag 15. Som jag har sagt till er, jag ska titta på faktorer på den. 12 är 4 multiplicerar med 3 multiplicerar med x. Så det är 12. Och 15 så har vi negativ 5 multiplicerar med 3. Som ni ser där, det finns 3. Så skriver vi det utanför parentesen. Så har vi parentes där. Och den som är kvar i första termen är bara 4x. Sista termen är det bara negativ 5. Så om jag multiplicerar in 3 igen så får jag 12x. 3 multiplicerar med negativ 5 är negativ 15. Titta på b. B. A upphöjt till 2 plus A. Och vi har sagt det här är A multiplicerat med A. Men vad händer här? Det, när det är bara A utan någonting, det betyder att det A multiplicerat med 1. Eller 1 multiplicerat med A. Som du ser nu, vi har A som är gemensam faktor. Så blev det så. Därför att vi har ett som är kvar i den sista då. Några av mina elever har inte fattat det innan. Så skriver de bara A multiplicerar med A. Men det är inte sant. Därför att då blir det bara A upphöjt till 2. Men nu om vi multiplicerar in A. Så får vi A upphöjt till 2. Och sen A multiplicerar med 1 är A. C. Vi har 6a upphöjt till 2 minus 4a. Okay. Så har vi 6a. Så har vi 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med a multiplicerat med a. Och sen vi har negativ 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med a. Så ser vi att vi har 2a där. Vi har också 2a där. Det är de som blir utanför parentesen. Så. Den som är kvar där är 3a minus 2. Bara som är kvar. Provar vi multiplicera. 2a multiplicerar med 3a. Så 6a upphöjt till 2. 2a multiplicerar med negativ 2. Det är negativ 4a. I min nästa video så går jag igenom ännu mer exempel som finns i er bok, 1124 till 1126. Vi ses då.